Hej allihopa och tack för att vi har blivit inbjudna hit idag. Jag heter Therese Christiansson och det här är Katarina Honnevé. Och tillsammans så jobbar vi inom samarbetsprojektet Mycket som vi startade 2011 tillsammans med möbelsnickaren och teoretikern Marianne Alves. Och vi jobbar utifrån queera, feministiska, antirasistiska, intersektionella perspektiv. Och som ni hör så är det stora, vackra ambitioner. Och vi är förstås ödmjuka nog att förstå att vi aldrig riktigt lyckas med det där. Men vi bollar de här storheterna hela tiden och försöker agera, inte bara kritiskt, men ha med oss den kritiska blicken på framförallt på makten. Men framför allt agera föreslående, att vara ute i det offentliga rummet och göra saker. Mm. Och för att berätta jättekort om oss själva, du har redan sagt att jag är konstnär och arkitekt. Jag har även jobbat inom ett konstprojekt som heter The New Beauty Council och är projektledare för Stockholm Green Map, som är en karta som kartlägger Stockholms olika hållbara kvaliteter. Och Katarina? Och jag är arkitekt i grunden och jobbar mycket som konstnär. Mitt senaste projekt som jag har varit med var en radioprogramserie för P1 som heter Fasad och gick i somras. Där jag försökte berätta om arkitekturen men framförallt om de sociala rummen som arkitekturen skapar. Och vi tänkte i den här presentationen väldigt kort gå igenom hur normer styr vårt samhälle och våra rum och hur de ser ut och fungerar. Och så tänkte vi presentera några av Myckets projekt som rätt konkret försöker jobba med att bredda normen för att jobba för ett mindre segregerat samhälle där fler representeras och fler får plats. Mm. Och vår utgångspunkt, det är en fråga där vi undrar vad skulle hända om vi började betrakta den byggda miljön som en serie iscensättningar eller händelser snarare än något statiskt som är givet och som för alltid bestämmer hur vi ska agera där. Mm. Vem stad bygger vi och vilka scener bygger vi och vem bestämmer scenografin och innehållet? För om vi tar beslut som grundar sig på vad de i makt tycker är kvalitet, fult eller snyggt, så skapar de en viss stad med en viss scenografi som direkt påverkar alla andra som är skådespelare eller aktörer i staden. Och på så sätt så kan man faktiskt prata om arkitektur som politik i sten, som då både faktiskt kan vara rasistisk och sexistisk, eftersom arkitektur och design blir ett uttryck för åsikter om hur en stad ska vara. Och inom Mycket så undersöker vi främst performativiteten i arkitekturen och offentliga miljöer. Och med performativitet så menar vi just vad arkitekturen och dess estetik gör. Alltså att vi tänker att den inte bara är, utan skapar och återskapar situationer, relationer och värderingar hela tiden. Men vi tittar också på hur man på olika sätt hittar vägar för att ta sig förbi det här manuset och skriva om pjäsen genom att omtolka och förändra sin fysiska situation. Och forskaren Elisabeth Grosch pratar just om relationen mellan arkitektur, jag byter där också, arkitektur, kroppar och städer. Och just enligt Grosch så är kroppen formad av sin omgivning, till exempel av familjen, samhället och byggda rum som staden. Rum sätter ramar för hur vi rör på våra kroppar. Musklerna byggs upp på ett särskilt sätt beroende på hur vi använder den. Och Grosch ser på staden som ett komplicerat nätverk som länkar samman olika sociala aktiviteter och relationer med olika arkitekturer som både kan vara verkliga eller bara i våra huvuden. Men Katarina, hur får vi syn på vad Grosch menar? Hur manifesteras de här normerna rent konkret? Ja, det kan ju låta väldigt komplicerat, men ett enkelt sätt att få syn på de här normerna det är att börja kolla på skyltar. Det är i alla fall jag roat mig med under en lång period. Det här är ett par skyltar. Ni vet alla, inför den offentliga toaletten så ska vi välja sida. Ska vi gå in på herrarnas eller ska vi gå in på damernas? Det finns liksom inte ett tredje rum eller det är inte om vi vill stå upp eller sitta ner som en grej, utan det har med vår anatomi att göra. Och dessutom så är de där skyltarna oftast väldigt
de talar om för att där är en kjol på symbolen, där ska jag gå in, fast jag nästan aldrig har kjol, men jag ska gå in i alla fall. Och det här är en grupp som heter Guerrilla Girls, som ni säkert känner till, som jobbar också, har jobbat mycket med skyltar. Och här gör de en poäng då kring att de här skyltarna, den här uppdelningen i den binära könsuppdelningen, inte bara är en tudelning, utan det finns också en hierarki i de där skyltarna. Det är förstås så att om du går in i den där dörren där de som har byxor ska gå in, då är det också, har större sannolikhet att bli till exempel regissör. Jag kan ta nästa skylt. Den här skylten fick jag av en kompis som har hört det här om att jag samlar på skyltar. Hon var i Luxemburg. Och det ni ser här, det är de parkeringsplatser där de i kjol ska parkera. Och det man kan se först då, det är att de här parkeringsplatserna är lite bredare. Så att, tänker kanske, ja det är väl så att de i kjol kör lite sämre, de behöver bredare parkeringsplatser. I själva verket så är det förstås så att anledningen till att de har gjort de här bredare parkeringsplatserna, det är att de i kjol i Luxemburg är de som har ansvar för att handla och ta med sig barn och så vidare in i bilarna. Så det kan behövas lite mer handlingsutrymme kring bilen för att lassa i, lassa ur. Och samtidigt så är det ju förstås att den där, det är lätt att göra den där lite sarkastiska poängen som jag gjorde först, liksom att ja, de kör sämre. Och sen så är det också så att de här parkeringsplatserna, de är placerade nära utgången. Det är ett parkeringsgarage och det finns också då den här hotbilden. Det är hotfullt för en ensam kvinna att vara i ett parkeringsgarage. Alltså är det bättre att vara närmare utgången. Men det är ju inget som säger att de här skyltarna behöver se ut på det här sättet, tilltala just dem i kjol. Det kan ju finnas en massa andra kroppar som lika gärna skulle kunna parkera här av just exakt samma anledningar. Vi kan ta nästa. Det här är en annan skylt utanför en stor köplada i Linköping. Och här ser man ju då, det här är en slags bild av heteronormen i samhället kan man säga. Heteronormen som går ut på att den självklara familjen, den osynliga familjen, den där familjen som alla utgår från är mamma, pappa, barn. Ni vet den här barnleken också. Ska vi leka med mamma, pappa, barn? Det är liksom det som är heteronormsskylten. Och det vet, när vi tänker efter så vet ju alla att familjer inte ser ut så här i Sverige idag. Det finns gott om ensamstående föräldrar, det finns gott om utökade familjer och så vidare. Men man kan också kolla på andra saker i den här skylten. Till exempel så är den med byxor i mitten. Den är lite längre än den i kjol. Det finns också en idé om hur de här kropparna är rent fysiskt utformade. Sen så är det förstås att den med kjol, den här korta armar, det vet jag inte. Det finns ett normbrott i det här också. Men det jag tycker är roligt med de här, att kolla på skyltar, det är just för att det ger mig en slags spegling av idén om vad som är, vad alla ska förstå, vad alla ska tycka är så här självklart. Ja, men det här är en familj, här ska alltså familjen parkera. Fast jag skulle ju också lika gärna kunna se ett lesbiskt par här, ett butch fan-par. Alltså det finns ju inget som säger att det måste vara en man, kvinna, kvinna i den här bilden. Sen kan jag också lägga märke till att det är en annan bild på marken, det här piktogrammet som är här. Då har de bytt plats, så det är den där med kjol i mitten och den sträcker också ut en arm mot den där barnvagnssymbolen. Så det finns också någon slags idé om vårdande där kan man tänka i den bilden. Så det här är alltså ett väg att gå in i hur normer syns i det offentliga rummet som man kan börja leka med. För sen går det att ta det här vidare, så att jag har med en bild på ett hus som också på ett sätt blir som ett slags tecken eller skylt för idén om kärnfamiljen. Och vi kan dra ett steg längre till idén om hemmet. Enfamiljshuset. Och nu har jag just tagit en ritning av arkitekt Ingeborg Wernbugge som får symbolisera det här enfamiljshuset. Och där är samma sak, att det är ganska få av oss som bor i den här, ja, till exempel den lilla röda stugan med vita knutar. Och ändå så blir det väldigt lätt symbolen eller normen för vad ett hem är. Trots att jag själv som bor i lägenhet, det är liksom, jag har inte det här. Och jag har ändå ett hem. Liksom. Men då ska vi slänga fram en symbol för ett hem, då slänger vi fram ett sadeltak och ett fristående hus. Men
Inom vårt arbete eller myckets arbete så försöker vi just att vända på begreppen och tänja på upplevelsen för att synliggöra det politiska i det till synes opolitiska i en slags pågående undersökning av hur arkitektur och stadsrum kan förstås ur olika perspektiv. Och jag växte faktiskt upp i Östberlin innan muren föll för att min pappa var svensk diplomat där. Så jag har bovlat och ätit väldigt vattnig glass inne i Palats de Republik. Och vi kanske kan vara överens om att den arkitektur och den stadsplanering som, och de funktionerna och hela det estetiska uttrycket som präglade Östberlin och hela det sovjetiska projektet tydligt uttryckte dess ideal och idéer. Men man kanske lätt glömmer bort att den arkitektur vi har i Sverige, den här bilden är på Hammarby sjöstad i Stockholm, men skulle även kunna vara en av de andra nybyggda områdena, att det lika mycket uttrycker ideal och åsikter, bara andra. Men att det är lätt att bli hemmablind om man själv inte känner att det skaver. Och vi undrar, hur fortplantar sig normer i den byggda miljön? Hur dyker idén om enfamiljsvillan upp i andra sammanhang? Klonas den liksom någonsin? Och då tog vi med bilderna på dagis, eller fritids, förskola. Och som ni ser så är det här någon slags enfamiljshus. Eller det är ju den här lilla sadeltags enfamiljsvillan som har stått som bild för de här förskolorna. Och det har säkert att göra med att förskolan ska vara ett slags hem, borta från hemmet under dagen för barnen. Och samtidigt så är det ju något helt annat också. Det är ett slags kollektivt hem. Det finns vuxna där som jobbar, som tar hand om de här barnen. Det är en arbetsplats. Och det finns egentligen ingenting som säger att vi måste använda oss av just den där bilden, idén om den enfamiljsbilden som utgångspunkt för att bygga en förskola. Vi skulle lika gärna kunna använda oss av helt andra bilder. Så det här är liksom ett exempel på hur en sån där normbild kommer igen. Och det är inte så att det är något fel att bygga en förskola på det här sättet. Det är bara det att det är lite tråkigt att det nästan alltid blir på det här sättet. Och det vi håller på att jobba med är just att man skulle kunna vidga de bilder som vi använder som förebilder för de här olika husen vi skapar tillsammans. Mm. Och då tog vi med några exempel på förskolor från Danmark. Det är ett arkitektkontor som heter Dorte Mandrup Arkitekter som har ritat det. Och det här till, de två bilderna här till vänster, det är ett slags, en slags förskola som är mer som ett slags landskap där barnen också leker på taket och hela huset är som en slags park kan man säga. Och huset här till höger, där kan man kanske tänka att de har haft en slags borg som förebild för den här konstellationen av rum som är den här byggnaden. Och det är ju inget att säga att det är bättre än enfamiljshuset. Det är bara, poängen är bara just den att vi kan vidga bilderna vi använder oss av. Och på så sätt skapa ett mer inkluderande samhälle. Och nu rör vi oss raskt vidare till frågan vilka som får vara där på gatorna i de offentliga rummen. Och det här kommer vara som en så här snabb historisk exposé. Vi börjar någonstans bort i 1870-talet med den här första bilden. Den heter Springa gatlopp och jag tänker att den där situationen, man förstår, det är lätt att identifiera sig med den där personen i klänning där som springer förbi alla de här personerna i byxor som kan stå så där lugnt och dessutom i en stor grupp och titta på den förbispringande, att det är en fruktansvärt utsatt situation. Och det är ju inte så att det här bara är en historisk exposé, för att den här situationen dyker förstås upp fortfarande idag i samhället, i Sverige och andra platser. Sen rör vi oss 50 år framåt till den här bilden, 1920. Och då har det hänt ganska mycket. Ni ser kjollängden har åkt upp, de visar fötterna här. De går som ett gäng. Det är flera som är ute och går tillsammans och de röker. Vilket förstås var något väldigt skandalöst. Det hade, om den här personen hade rökt, då hade hon definitivt varit en prostituerad. De här kan gå och röka. De har ett annat, de får ta mer plats i det offentliga rummet. Och det där är ju ingenting som har skett
förstås skett av någon slags naturlig utveckling, utan det är en stark kvinnokamp som har föregått den här bilden. Mm. Rätten att få existera på samma medborgerliga villkor som alla i samhället. Och så hoppar vi rast fram till en demonstration som ägde rum i Stockholm på temat varken hora eller kuvad. Det finns en fransk organisation som heter Ni Put, Ni Soumis, det är samma i översättning, som just handlar om, igen då, rätten till offentliga rummet och rätten att slippa bli definierad som kvinna i antingen gruppen hora eller kuvad. Och det här är en annan bild från en motsvarande demonstration som också handlar om att rätten till att få röra sig ute på lika villkor, som var en slutwalk, en slags slampvandring genom staden. Det här med demonstrationer, det är ett sätt att jobba med att faktiskt väldigt aktivt återta gatan och jobba med det offentliga rummet. Vi har använt en annan strategi i vårt arbete. Inom mycket arbete så använder vi oss ofta av karnevalens idé som metafor för att visa hur en tillfälligt kan klä ut sitt officiella ställningstagande och prova en annan meningsdräkt ett tag, en slags mental drag som överskrider ens vanliga identitet. Och att iscensätta en situation på ett karnevaleskt sätt tydliggör vad som annars konstituerar normen och den förskande ordningen, även om det såklart under faktiska karnevaler också finns kvar hierarkier och maktordningar. Men den som i vanliga fall är en främling i ett kvarter kan tillfälligt bli en självklar besittare av gatan. För under karnevalen så stängs också till exempel stadens gator av och körbanor förvandlas till catwalks och trappor blir till läktare och fasader dekoreras så att vi till exempel är i Amazonas djungel eller Basels medeltidsstad. Olika kroppar kan också leva ut olika drömmar i, som på den här bilden, rosa puffdräkter liksom, eller i stringbikini, eller som monströsa tjurar, eller med anonyma operamasker. Av politisk vilja kan man vilja klä ut sig till en diva eller polis, beroende på vilken position en har i vanliga fall. Och stadsdelar kan också locka andra än sina vanliga användare. Den som annars rör sig där kanske inte ens är kvar längre, eller så är alla där tillsammans. Och estetiken har en väldigt självklar plats under karnevalen. Ingen ifrågasätter liksom att det handlar om att dekorera rummet till en scen och att kostymerna hör ihop med denna. Så vi brukar använda karnevalens struktur som en slags metafor och ögonöppnare, eftersom det är mycket svårare att se hur den vardagliga scenens villkor dikterar hur man bär sig åt. Så karnevalen tydliggör liksom den alldagliga scenens villkor och är ett undantaget förslag, kan man säga. Just det. Kanske jag ska mecka fram filmen också. Gör det. Jo, nu tänkte vi visa ett projekt som vi har gjort som vi kallar för History as we know it. Och det kommer ur en stor karneval som vi gjorde i Göteborg för Göteborgs konstbiennal nu i september. Och det var ett enormt samarbetsprojekt. Vi inom mycket jobbade tillsammans med en annan grupp som heter The New Beauty Council och en klädformgivare som heter Maja Gunn, och så hade vi en mängd människor som bidrog och var med och skapade det här karnevalståget. Vi gjorde ungefär 100 kostymer. Det fanns vi gjorde en kartläggning, det fanns 25 olika banderoller, massa attribut och musik och så vidare. Och det hela kom sig ur en karneval som fanns i Göteborg på 90-talet. Jag vet inte om någon av er kanske var med då. Den pågick under en 10-årstid, den där karnevalen, varje år. Och det var verkligen en gräsrotskarneval. Det var en mängd dansgrupper som deltog, olika föreningar, teaterföreningar och så vidare. Och det var också starkt kopplad till den illegala klubbscenen som fanns i Göteborg. Det var ju väldigt, väldigt stark ska man säga, dans- och musikscen i Göteborg på tidigt 90-tal.
Och karnevalsföreningen som också gjorde den här, den stora karnevalen då på 90-talet, de drev också en illegal klubb som handlade om rätten att få dansa hela natten. Som ett slags offentligt rum också. Och vi, den här karnevalen som fanns i Göteborg, den har delvis glömts bort. Den har liksom försvunnit lite ur historien, eller aldrig riktigt skrivits in. Trots att den inbegrev kanske 200 000 människor. Hela avenyn var full när karnevalen drog förbi. Och när vi började undersöka den här karnevalen så insåg vi att vi till exempel var på Stadsmuseet och kollade och det fanns ingenting kvar från den karnevalen. Trots att det var en otroligt viktig manifestation förstås. Ett sätt för de som deltog att faktiskt omskapa staden, att få den erfarenheten av att, att äga staden. Om det bara är för en dag så är det en oerhört viktig erfarenhet som jag tänker omskapar staden för alltid för den var och en som var med. I alla fall, så då började vi gräva fram den. Så vårt projekt blev att delta i ett slags arkivarbete där vi återinförde karnevalen igen i Göteborg idag. Som ett slags konstprojekt. Men vi blev också lite besvikna när vi tittade på materialet, den dokumentation som fanns från karnevalen då på 1990-talet. För vi hittade ingen öppen queer representation, eller vi tyckte också att det var väldigt gubbigt. Det var liksom alla som nämndes, alla stora diskjockeys som kom till de här illegala klubbarna, det var gubbar. Det var liksom ganska tomt, fast vi såg ju på bilderna att det fanns kvinnor där, men det var väldigt svårt att få ta på namn och så vidare. Så då började vi tänka så här, men om vi nu ska återupprätta den här karnevalen, vad kan vi göra? Det finns ingen plats för oss här. Vilka är vi i det här? Vi skulle inte varit med. Så då men så tänkte vi ett steg till, så tänkte jag, men det är klart att vi var med. Det är klart att det fanns massa flater och queers och allt möjligt i den här karnevalen. Det var bara det att i Göteborg på tidigt 90-tal så var det en väldigt, väldigt homofob och sexistisk situation. Det var mycket hatbrott. Den viktiga nattklubben Touch blev bombat och så vidare. Det var en väldigt, väldigt intens situation i Göteborg. Så det är självklart att det inte fanns några öppna bögar i karnevalen till exempel. Trots att RFSL ändå hade teatergrupper och dansgrupper och så vidare. Men då bestämde vi oss för att vi gör om det. Vi gör det som det borde ha varit. Det borde ha funnits en loud and proud queer representation i karnevalen. Och nu ska vi visa en dokumentation från det här. Det är 6 minuter, så det är början av vår dokumentation av karnevalen. Och om ni tittar noga så ska ni se också att det är ihopklippt med gamla arkivbilder. Så vår karneval från idag har blandats ihop med karnevalen från då. Thank you.
plats i bomullsmagasinet. Vi är en bakteriekultur som återfanns av en händelse. Vi är den saknade pusselbiten. Vi är Göteborgsfestivalens queera batteria. Om ni vill se hela så ligger den ute också, så det går att se resten också, hur det fortsätter alltihopa. Vad är det då liksom vi gör när vi gör det här? Vi hittar ju på en historia. Vi skriver om den som den borde ha varit, och därmed så är den numera som. Ni får jättegärna komma med frågor. Jag ser att klockan har runnit iväg, så vi kommer att sluta här nu. Men om det är några spontana frågor så är ni jättevälkomna. Vi kan bara säga då några avslutande ord, och det är att vad vi jobbar med, det är ju förstås att på olika sätt försöka vara väldigt föreslående och testa saker. Därför att det är viktigt det här. Därför att det handlar om att bygga ett samhälle där alla får plats. Mm. Vad händer när ni börjar vända och vrida på de här maktperspektiven? Det händer ju väldigt, väldigt mycket, tänker jag. Att det sätter det här med att göra en sån en gatukarneval som vi gjorde här. Jag var inne på det lite innan, men att faktiskt ha den erfarenheten av att ha dansat ner för de här gatorna i helt öppet i den här utstyrseln, få testa en helt annan liksom outfit för en dag. Det skapar ett slags arkiv i kroppen, tänker jag. Det skapar en slags förändring. Och det här förändringsarbetet, det kan ju vara när man som vi som kommer från ett arkitekthåll, det kan ju vara ett så här, men jag skulle vilja gå ut och riva saker och bygga nytt, bygga upp så här. Men ett väldigt enkelt sätt att förändra, det är ju faktiskt att ändra betydelsen av olika saker. Redan har man satt fart på det, redan har vi förändrat den där platsen som vi var på här nu, var Esperantoplatsen i Göteborg. Den är liksom numera och tidigare, men återuppfunnen som en slags queerplats till exempel. Så det är ett sätt, ett väldigt enkelt sätt att faktiskt förändra genom att omtolka. Och omtolka kan vi alla göra. Gräva fram betydelser som finns där, men som kanske inte alltid syns. För att det är andra historier som hela tiden härskar och som bestämmer. Inom arkitekturen är det till exempel vanligt att prata om hus som enbart investeringar. Till exempel. Och det är ju en väldigt tråkig berättelse när det handlar om maktspel och relationer. Och sociala relationer. Mm. Jag tänker också lite så här metanivå. Dokumentationen av er. Ni hittade ju att Stadsmuseet inte till exempel i Göteborg hade dokumenterat vissa delar av historien, och ni gör en ny berättelse. Vad händer med dokumentationen av er?
Ja, den dokumentationen går sen in igen i Stadsmuseet. Så att vi bråkar, vi skapar en fiktion i arkivet. Och så, då är det ju förstås så att all historieskrivning är fiktion på ett eller annat sätt. För det är vissa historier som berättas och andra som inte berättas. Så att den här filmen och även den här kartan som vi har här nu, det här är en kartläggning som vi gjorde för att kunna göra det här, eller som ingår i projektet. Och det är en kartläggning av alla av nattklubbscenen i Göteborg. De här klubbarna som fanns som på ett eller annat sätt ingår i en queer kultur, kan jag säga. Nu använder jag ordet queer ganska vitt och brett här, men som en slags kultur som inte är den superstraighta, om jag säger så. Och en feministisk kultur. Och den här kartläggningen av alla nattklubbar som har funnits i Göteborg sedan tidigt 90-tal fram till idag, den är ju liksom, det är också en slags historia som jag tänker att var och en av oss som har varit på en nattklubb vet, eller har en erfarenhet i kroppen av att det är ett viktigt och ett laddat rum. Men i en arkitekturhistoria så finns inte det rummet kvar, för det är ett tillfälligt rum. Det är ett rum som består av musik och människor som dansar och så vidare. Så det är också en anledning till att vi jobbar med det här projektet, för att faktiskt lyfta upp den där typen av sociala rum som viktiga arkitekturer. Jag har en fråga här uppe. Hej. Jag ställer om frågan, det är en stor fråga. Det var apropå det här bildparet med bilden från Östberlin och Hammarby Sjöstad. Och så var frågan hur vi ser på stadsplanering och arkitektur i Sverige idag ur ett slags maktperspektiv. Vill du börja, Therese? Jag kan börja. Jag tänker att någonting som blir tydligt, eller som jag tänker inom svensk stadsplanering, det är att det är kanske lite det här med exemplet med de olika förskolorna också. Att det ofta blir som att en sån förskola som ser ut som ett enfamiljshem är all right och inget fel på. Men när det blir det som byggs, som bara reproduceras hela tiden, att det blir problematiskt. Och jag tänker att i alla fall i Stockholm så finns det en väldigt... Det byggs för en speciell resursstark grupp och det byggs för en speciell familjekonstellation eller en slags singelkonstellation. Men ganska många grupper exkluderas ifrån den nya, liksom den växande bostadsmarknaden. Och det tänker jag är problematiskt. Det är en väldigt liksom, den enspåriga byggnadstrenden. Vi skulle ju säga att en reproduktion då av föreställd homogenitet som repeteras och repeteras. Så. Ja, precis. Mm. Som ju såklart är väldigt påverkade i Stockholm av marknadsekonomiska krafter. Eller en politik, såklart. Mm. Som är vald. Liksom. Men och jag tänker vad som är... Det som är med den byggda miljön och byggda strukturer, det är att de är ju där... Alltså också när mark säljs ut så säljs den ju på ett sätt för gott. Alltså, så att säga. Och en byggnad ska ju helst i alla fall stå kanske 100 år eller mer. Och att det faktiskt fundamentalt antingen hjälper eller skälper människor till att leva de liv de vill. Liksom. Mm. Så jag tänker att bredda för de olika sorters hus med olika uttryck och olika funktioner. Att det skulle vara ett sätt att jobba för en mer inkluderande bostadspolitik. Hörrni, nu är det faktiskt lunch, så att ett jättestort tack till Katarina och Therese. Tack för att vi fick komma hit. Tack.